Hej! Jag heter Karin. Jag heter Rika. Och vi har varit med i Match & Go. Varför valde du att vara med i Match & Go? För att jag vill ha en kvinnlig mentor. Ja, och jag valde det också för att jag kände att jag skulle så gärna vilja ha haft en kvinnlig mentor när jag började. Så kände jag att jag ville jättegärna ge tillbaka. Och vad har Match & Go gett oss? Vad är det? Det har bara varit väldigt trevligt att få träffas. Det känns som att jag har gått ut och käkat lunch som kompisar och bara snackat och haft väldigt förutsättningslösa möten. Ja, men verkligen. Men väldigt lärorikt. Jag har fått lära mig allt om hur det är att gå ut. Gå och plugga. och ta studier. Ja. Skulle vi rekommendera att någon annan går med i Match & Go? Ja, absolut. Absolut. Det här har varit otroligt givande, väldigt kul. Och vi rekommenderar alla att göra det här. Det är så lärorikt och trevligt att göra.